19-12. Hansson. Det var ett välriktat tre. Har vi igång den andra perioden här. Daniel Hansson. Ja, vaket av i den aspekten, men Luleå utmanar ju helt klart honom till att skjuta. Av Apostolos Kalpakas som har abonnerat på den där titeln. Det gäller två poäng. Två poängarna. Smith kan göra poäng också minsann. Som han åker på. Smith. Han tar det där trepoängsskottet igen och skickar igen. Nu en trea därifrån.